Ja, då befinner man sig i Södertälje syd. Det är jävla ångest, det är så jävla högt upp där man befinner sig. Stockholm jävla, ska jag säga att ja, 274 tågnummer, för fan, jag behöver inte byta perrong, för fan vad skönt. Här kan man vlogga satan. Så där, då befinner jag mig i Södertälje syd och ska åka med det här tåget som kommer om cirka 10 minuter. Och ja, jag behöver bara vänta så. Jag såg ihop skiten nu och väntar in det bästa här. Gävle, och då ska jag leta upp en busstationen, eller åtminstone bussplatsen, för att jag vet inte hur om den var faktiskt jag hörde om stationshuset för en massa år sedan. Men de har byggt om här i stan ganska mycket, även jag har inte varit här på några år, så vi får se på det här av helt enkelt. Hallå, röstar jag förut, men det heter något annat. Där borta brukar busshållplatsen vara, ska vi se. Här har den jättefina Sjömankyrkan. Förbannat vackert. Där får vi från fram mycket. Ja, men vi sitter här nu. Hoppa in till fönstret. Heja, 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 heja. Uppvuxen, född i Gävle. Ska man gå och hälsa på morfar? Vi ser vad han har att erbjuda. Whisky kanske, jag har bärs med mig. Kan med en jävla röja skiva. Centrum. Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist-TV. Nej, men vart är jag någonstans? Ja, jag är inte hemma i Eskilstuna i alla fall. Jag är i Hofors hos min morfar hälsa på. Så att, tack morfar för att jag får vara här. Och tack för att du köper en öl som jag inte kan få tag på hemma. Ja, och det är alltså ett lokalt, ganska lokalt, det är egentligen till Dalarna, men det är angränsat till den här kommunen. Och det är Stjärnsund Brygghus, nu Stjärnsund IPA. Ja, och då sitter jag i köket hos morfar och som sagt, och jag dricker den här Wolf, nu Stjärnsund IPA. Har du alla syskonen på besök då? Nej. Ja, jag tror det. Jag är inte med Elsa Berit. Va? Elsa Berit? Jo, men Elsa Berit var nog med. Vi går in i gamla kort. Och det här är ett gammalt kort från långt innan jag föddes. Och jag känner igen platsen genom att jag känner igen träden. Det är Färmsta. Jag får bo Nils, min morfars farbror. Borde. Ja, men den här gamla snäckan. Man hör havet. Vem fan är det då? Det här är historien. Ja. Trots att man är i Hofors så vaknar man ungefär halv tio som man brukar. Men också att man råkar vara kvar på pubben till stäng klockan två. Ja, då står man på torget här i Hofors. Och jag ska ta mig in på Folkets park och ta en egen väg för att gå vidare dit jag ska. Här inne hängde man en del när jag var 18-19. Det var punkare och det var vindstallar och det var ett fan av småster som hängde. Ja, det var ett stort gäng med en spann med 14 år. Ja, visst fan det här, ja. Jag visste inte det. Här var det Sten Olof, en skön kille som
bort nyligen. Och han var en del ibland av det här gänget som jag pratade om precis. Ja, här är sommarteatern. Det var en utescen här förut, den är borta. Fan vad konstigt. Och här var mitt dagis en gång i tiden. Påhungen sa det till söderna sina. Pullen i stigar ut i skogarna. Ja, då står jag utanför Sparköp och jag ska in och prata här med butiksföreståndaren om en sak. Nu ska vi se, jag hoppas han är här inne. Får vi se. Ja, då står jag utanför Hoforshallen. Den här skylten har inte funnits där alltid. Det var en gammal neonskylt där som är nostalgisk för mig. Jag spelade innebandy här en gång i tiden i Haga IBF som blev Hofors IBK. Ska jag kolla om det är öppet här och gå in och titta lite? Ja, det tänker jag göra. Fy fan. Det är även simhall här, men nu ska vi se. Ja, det är en söndag efter lunch, tror jag. Se. Ja, vad tidigare. Nu ska jag göra någonting som man sällan gör. Alltså. Jag hade en favorit dagisfröken, Siv. Hon bodde i den här. Jag träffade en gång i ett öltätt när jag var 19. 1934, och innan det, jag löste typ 15 år innan det, så hade jag en på dagis. Jag träffade henne två gånger, ja, alltså två tillfällen. Jag var liten och en gång i ett hölltätt. Man ser alla henne ute och jag har inte bott här på 15 år. Så att jag tänker så här, jag plingar på. Men jag tänker inte dokumentera för kanske inte hon tycker om. Utan jag bara chansar och se om hon är hemma. Jag pratade med Siv, det var hon och hon bor där och ja, hon hade inte tid att prata så mycket, hon lagade mat. Men hon var jätteglad att se mig och detsamma tänkte jag då. Hon var lite stressad då till köket såklart. Men hon berättade att på dagis då att jag redan tidigt tydde ord som var i köket där. Ordet mellanmål, hon bara, jag glömmer aldrig när du läste mellanmål som hon berättade att jag tidigt hade ja, nu kommer jag tänka på när jag pratade med min mamma att jag tidigt lärde mig att läsa och stava och så det var kul att jag fick det bekräftat så att nu ska jag tillbaka till butiken för butiksföreståndaren var inte där så att jag traskar dit. Jag befinner mig utanför hockeyarenan, nej, ishallen. Vi går in och tittar om det är öppet. Förbjudet att ta med sig hundar in i ishallen, det får man få räkna med. Han går för hus. Snacka om betor. Jag fick filma, men jag filmade in ett jävla mål i alla fall, nummer 21. Vad snyggt. Ja, jag står här i Hofors på Sparköp med Spar-Arne. Och Arne vet ingenting om vad jag ska tala om nu. Men det här är någonting som jag har tänkt på ett par år faktiskt. Jag skulle vilja erkänna ett brott. Jag vet vad det här är. Ja, kickat. En sån här stal jag av dig för 25 år sedan. Ja, vilket fantastiskt minne. Ja, i och för sig, men nu vill jag betala det. Ja,
helt fantastiskt. Ja. Någon gång förut också att folk har kommit så här. Och ja, till exempel ett paket värmeljus var det en tjej som kom och berättade för den dagen. Ja. Men att du har ett sånt fantastiskt minne på 25 år, det var ganska unikt. Ja. Ja, men alltså, det är det enda kriminella jag har gjort, så jag tänker att jag tänker solen är det enda brott jag har gjort. Du har inte kört på fotet eller något? Nej, det kanske var, men jag försöker hålla mig så. Men jag har inte åkt dit förr, men jag gillar inte att köra fort heller. Nej. Nu ska jag betala. Nu ska vi betala 5 kronor. 5 kronor, bra. Jag har fixat det. Ja. Men med inflationen kostar nog bara 4 då egentligen. Ja, det var det. Nu ska vi säga 2, 1, 1, 1. Tack ska du ha. Ja, men det skulle ju vara. Ja, jag har ju tagit den. Ja, för 25 år sedan. Det var inne. För 25 år sedan snappade han den hem. Inte den här, men en likadan. Då tänkte jag att nu betalar jag den. Är det kvitto? Ja, vad bra. Yes. Samlingen är här överbevisat. Ja, tack. Ja, då har jag varit och betalat. Chokladbiten som jag stal för cirka 25 år sedan. Ja, måndag 7:30. Nu ska jag upp och dricka kaffe. Ska åka iväg sen. Åka hem till min fru. Oj, jag har Norum. Den här muggen fick jag av min syster för 20 år sedan. Ja, då står jag här på Hofors centrum, bruket och busstationen här och väntar på bussen. Den ska komma och åka här från 9:31, komma fram till tågstationen 9:46 och sen ska jag åka 9:49 med tåget. Det är jävligt tajt alltså. Och jag blir så jävla tidspessimistisk när det blir så här tajt. Så jag hoppas att det bara bussen kommer nu för att åka. Hoppa igång, hoppa på, åker runt upp till Robertsholm och tågstationen och sen så hinner jag med. Så här var det förra gången också, men då var bussjäveln sen och fick en gasa på som fan. Så jag hoppas att de räknar på marginal att hålla att tanken ska komma fram 46, men att det kanske kommer fram 43. Då blir jag bara glad, helt enkelt. Så här lite en rundtur. Hoppas att bussjäveln kommer snart, för jag förbannar. Precis när jag packade ner kameran så kom bussen och nu sitter jag här och väntar på att den ska åka iväg, så det är i marginal och här var skönt att veta, nu är det lite lugnare och chauffören var lite rolig och jättetrevlig. Man är så jävligt kallt ute. Ja, jo. Herregud, vad är det för fel på ungdomar idag? Alltså, det var ungdomar som hoppade på vid busstationen och hoppade på helt i skolan. Alltså seriöst, vi kommer komma typ runt till centrum där busstationen är, fast på andra sidan, men liksom centrum, hur stort är det? Är det till torg? Sen kommer man buss. Alltså det är bara att gå. Alltså, när jag bodde här och när man går upp, då gick man. Och jag gick fortfarande, jag går fortfarande. Och jag är fortfarande inte ens ung. Alltså, snälla. Alltså, vad ska jag jämföra med? Jämför med bara för att alla som tittar tänker att gå från Sergels torg till Gamla stan knappt, alltså hela den gatan i Stockholm ungefär, sån distans här, knappt alltså. Och de gör så här, men det är klart, har man busskort använder man ju det naturligtvis, man är inte dum, men det får man säga, ta lite mot foten, fan, då ska jag åka tåg. Då befinner jag mig på tågstationen i Hofors. Alltså det är så ödsligt ödet här och det är så tråkigt. Men jag tyckte det var fint med det här i alla fall. Det är så kristallaktigt på kuren. Det var lite kul. Kur i Åsa. Kur i Åsa. Kommer från Stockholm och 19:18. Ja, 50.
Ja, jag tänkte ta en kaffe, men den här jävla tågen var ju för sen här minuter, så att jag hinner fan springa dit och köpa kaffe, så skit hit då. I alla fall, när jag kom på perrongen i Hofors så träffade jag Rolf. Han var lagledare i mitt fotbollslag när jag var 7 år, och så vi pratade, ja, jag har inte pratat sedan dess. Så att jag tyckte det var bara trevligt att köta med honom. Nu är jag på sista tåget här i alla fall. Ja, nu snurrar jag hemma. Vi har varit och handlat lite grann. Och så här. Då måste jag vara tung och prata med chefen också och säga att jag måste komma senare till jobbet imorgon. Så att, ja. Ja. Och jag ska göra halloumi. Gratinerad. Nej. Jag ska göra gratinerad halloumi pasta. Ja. Har du saknat mig? Ja. Okej. Okay. Nej, det är klart. Ja, jag har saknat massor. Ja. Och du saknar den här tröjan också, jag snodde ju den. Ja, mest tröjan har jag saknat. Ja, men det är min. Det har blivit min tröja nu. Ja, fast det är min. Mm. Ja, nej. Ja, så att jag ska redigera snart också. Och jag ska vara där kvinnan hör hemma i köket. In the kitchen. Mm. Nu ska jag pimpla lite kaffe först. Ja. Ja. Jag har lite att berätta också. Ja, vad kul. Ja. Mm. Hej med sig. Hej då.